I fredags har vi utvecklat eller utväxlat krav mellan oss och facken då för den formella kravutväxlingen. Och då har vi då utöver de krav som vi fick tidigare fått reda på de så kallade förbundsspecifika kraven, det vill säga de som IF Metall ställer mot oss, de som Unionen ställer mot oss och de som Sveriges Ingenjörer ställer mot oss. Och det vi kan konstatera är ju att vi fortfarande står väldigt långt ifrån varandra när det gäller bedömning av det ekonomiska läget. Därför har vi sagt att vi måste först gå in i en diskussion och samla in fakta och försöka skapa oss en säkrare bild av hur det här läget ser ut. Och alla vet ju att det är extremt osäkert och vi kan aldrig få någon absolut säker bild. Vi måste i vart fall komma närmare än vad vi står nu. Facken säger ju också i och för sig numera att det är ett väldigt osäkert läge, men de har ju inte på något sätt låtit det osäkra läget påverkar sina krav. När det gäller de här förbundsspecifika kraven så kan man konstatera att de delvis adderar på kostnader till de här 3,7 i lön som man har begärt, 3,7% löneökning. Men också att de genomgående försämrar företagens möjligheter till anpassning. De alltså skapar inflexibilitet när vi istället behöver flexibilitet. Och det är klart att det är bekymmersamt. Men det mest avgörande nu är ju att vi försöker få en bättre bild av hur riskerna ser ut och hur stor risken är för att vi får en sån här så kallad total urblåsning där efterfrågan helt stannar av. Det är det vi får inrikta oss på nu under oktober.